Du kan göra det om de kastar 45 kan du få in 45 och så kommer här nere om du vet vad de har kvar. Slår du en tvåa så försvinner den avgiften med ju så. Undo. Gör du fel så är det undo. Sen har du dem med. Ja, de är färdiga. 100, 180, 140. Tryckte jag. Det borde du... Om de har till exempel 179 kvar eller någonting så kastar någonting. Nu ska du det vara vet med. inte vad de pratar om. Men så lämnar 40. Då skriver 40 enter. Okej. Så om du trycker in 4 så kommer du enter upp någonstans. Det är inte säkert den kommer upp nu om jag trycker det. Ja, men den kan ju inte funka nu. Nej, det är nu. 40 enter då blir det 40. Får du kasta 40. Ja, men jag tror att det är under 70 så. Men det kan komma något annat där. Ja. Men här kan ju inte stämma. Det kan ju inte vara någon match igång nu.
Nej. Den startade. Så man Det får- här är där hon ska bli, match 1. Ja, men det kan ju inte vara stämma eftersom det är ju inte midlat. Vad står HC? Är det handikapp? Kan ha handikapp där? Men hur är det? Kommer du upp så här sen midlar man eller? Ja, det kommer... Man får välja vilket namn som vann midlat. Ja, då trycker man på den Den här där. matchen är redan för långt gången. Den ska Om man trycker på den då. Den ska ju back. Den som vann medlingen. Jag vet inte hur Då får man... du upp namnen bara. Den ska ju ringa så kommer den att starta. Om man kan göra så. Och så är det 40 nu, då borde det gå. Enter så har du fått Ja. Nej, då har du 101. 101 kvar. Ja, men jag vet inte. Kanske vi Du ska, du kan göra en sak där. Är det så man gör? Så gör man. Då trycker du på den siffran. Då är det Och du vet vad man trycker upp på summan. uppe på summan. Räkna vad de kastar sig långt. Det är kurs. Try to do it. Snabb kurs. Jag kunde bara räkna vad de har. Does this work? Jag vet att det är kvar. Jag skriver 40. Så kommer du upp här, då får man välja 500. Och så kommer den matchen upp här. Bulls up. Då får du välja vem som börjar. När de har kastat på buller då, så trycker man bara på vilken det är. Och det är ju som vanligt PDC utanför, så är det ju röd, grön eller vitt. Det är jättebra. Men man skulle vilja vara mer säker. Ja, det är det som är. Det är ungefär som våran. Hemmagjorda. Ja, man bra, ja. I Villars. Ready. I think so. Jag är den äldsta. Det är 2 vänsterhänder på samma dag. Jag hoppas så. Jag vill ha en båt där det var någon höjd ner. Nej, Red Dragon är från Japan. Men nu är de på lite bytt, så han har ju typ Taylor-filer. Gamla Taylor-filer raka. Han får ha så här, alltså spelanimationer. Ja, just det. Ja, raka. Typ Taylor-filer. Det är jätte. Är inte du så här jävla? Kroppen i sig.